30 kronor för det. Du får för Windows från Microsoft och för Windows 8 och jag får från Apple, men vi får ju inte det. Förresten, på tal om det, jag var ute och bläddrade här lite grann på Wikipedia. Finns du med på Wikipedia, Anders, förresten? Men sluta nu. Finns du med på Wikipedia? Ja, det är klart jag gör. Nej, jag finns inte på Wikipedia. Eller ja, det är klart jag gör. Det låter så otroligt.